Visst så ska alla världen få detta avsnittet. Och om ni går in på pappas hemsida så är det nytt där. Tjena, Swedac här. Det ser ut som jag sitter och tittar neråt och det gör jag också. Jag har flyttat på webcam, jag får flytta upp den igen. Men då sitter de så långt uppe, då hade jag tittat så här. Men det här är ju inte ni märkt för att då hade jag tittat mot det. Skitsamma. Tjena, Swedac här. Vilken jävla vecka det har varit. Alltså från att ha övervägt att totalt skippa bloggen idag. Vloggen menar jag. För att jag inte haft någonting att prata om till att... Alltså, ja, jag har fan fått välja bort ämnen för att det har hänt så mycket i veckan. Jag har dessutom nått 5000 prenumeranter. Äntligen! Mer om det lite senare i vloggen. Jag läste en artikel i början av veckan. Facebook vill ha betalt för att lägga upp eller visa inlägg tydligen. Har jag, låt säga, 500 fans på Facebook... Jag skriver ett inlägg, så är det bara 6% som ser det inlägget direkt i realtid, eller vad man ska kalla. 6% är ju fan helt värdelöst. Det är 6 gånger, det är 30 personer bara som ser inlägget. Och de vill sänka det till 1-2% bara. Och de vill alltså att man ska betala för sin inlägg. Jag tycker det är för jävligt, så att jag säger så här. Följ mig på Twitter istället! Sweduk75 heter det där. Det är en länk här nere i beskrivningen. Jag följer med där istället, för där kommer automatiskt alla nya klipp jag lägger upp. Jag skriver mer på Twitter än vad jag gör på vanliga. Och där liksom kan man snoka lite också. Där har man ju lite konversationer med Dual Gaming och Valpskott och Skoffert och Figgen och hela jävla gänget också. Så att då kan ni snoka lite på vad vi pratar om och så. Så följ mig på Twitter istället för tusan. Facebook... kommer ha kvar sidan givetvis, men jag kommer att bli mer inaktiv där eftersom folk helt enkelt inte ser det man skriver då. Maker Studios, eller RPM, mitt nätverk, mitt partnernätverk på YouTube, som bland annat PewDiePie och massa andra karaktärer är med i en av deras företag där. Du uppköpt av Disney, så att jag är helt enkelt om en indirekt så är jag anställd av Disney nu. Jag tycker det är skitkul. Men vänta nu här. Betyder inte det att Swedac är en Disney-figur? Ska inte transa mig. Men det betyder väl kanske att man är kollega med typ Johnny Depp nu. Får skicka en vännerförfrågan till honom på Facebook. En sak om min South Park-serie. Jag tycker det är jättesnällt att ni ger tips, att ni ger råd och sådant. Men jag kör serien helt blind. Jag vet ingenting om spelet i förväg. Jag har inte sett några andra spelare. Jag har inte provkört en massa olika saker. Utan jag körde blind. Så att jag har inget emot att ni kanske ger lite tips och så. Men det är många som ger rena spoilers. Typ berätta rakt upp och ner hur man ska göra saker. Och nästan vad som kommer hända längre fram. Och det är jag inte riktigt så glad för då blir det liksom ingen överraskning när jag väl kommer dit. Så börjar jag, ja, men det var det de pratade om innan. Okej. Okay. Så hade man kanske reagerat jätteroligt om man hade blivit överraskad där. Jag lovar, det är garanterat mycket jag kommer att missa. Kommer jag läsa lite innantill igen. Framförallt så man känner ju lite stress när man gör en Let's Play. Det är inte som att sitta i lugn och ro och bara köra någonting själv. För då kan du liksom bara pausa och ja, ta en kopp kaffe eller något. Men... När man kör, spelar in så liksom ska man få in all informationen så snabbt som möjligt och försöka komma ihåg det och använda det. Men det blir inte riktigt samma grej då. Det blir en lite framtvingad inlärningsfas, om man ska säga. Det gör också att det blir en ärligare Let's Play. Det ni ser, det är vad jag ser. Det blir liksom inget bakom kulisserna spelande för att bli så bäst som möjligt, bli så bra som möjligt och kolla vilka saker som fungerar bäst och allting sådant. Utan då blir den ärlig, det blir liksom rakt från mig till er. Det är precis det som jag upplever, det är vad ni upplever när ni ser klippet. Eller klippen. Det enda jag kanske skippar det är väl om
sådana här tråkiga spring hit, spring dit quester, om det är några. Som det är de här leta efter dagisbarnen ska jag göra också. De här som har gömt sig här och var, där är en kvar. Där är också en sån här, vad heter han? Ja, de här kart-sakerna. Cartman? Nej, men de här fast travel-sakerna är där en till som jag ska hitta. Så att de... Kanske jag kommer att springa och leta off-cam. Men nej, det ska vara så här det som möjligt. Jag försöker inte heller stressa. Det är många större YouTubers som försöker vara den som får alla views genom att stressa genom en serie, rusa från A till B till Ö och bara köra rakt igenom för att vara den som först kommer till slutet för att liksom få mest views. Jag är inte sådan. Jag tar det lugn och ro i mitt tempo. Det var någon som trodde eller skrev så här att jag försöker bara kräma ut så mycket som möjligt och se, eller av spelet för att få så mycket views och så som möjligt. Det är det inte, det är min spelstil. Det är så att jag fan undersöker och kollar under så mycket som möjligt. Jag vet ni det? Jättegärna lite tips om det som har hänt, men inga spoilers om det som kommer att hända. 5000 5000 prenumeranter känns skönt. Tog lite tid, men så är det när man inte är en renodlad Minecraft-spelare som får liksom ett par tusen vad heter det, prenumeranter över natt nästan. Nej, jag kör Minecraft som lite bonus endast. Jag är en vanlig let's play. Men det är många som har frågat, kommer det ingen special eller så? Och nej. Jo, klart det kommer en special. Nästa vecka någon gång kommer jag spela in den. Jag vet inte riktigt när nästa vecka. Där kommer att vara med en del ansikten som ni kanske känner igen ansikten. Röster. Nu avslöjar jag att det blir någon. Vad säger jag icke? Där kommer att vara en del folk ni känner igen i alla fall. Men redan nu så kan jag ha en liten utlottning faktiskt. Som tack till er som prenumererar för att ni är så underbara. Jag blir så kär i er allihopa. Fy fan vad... Kan man inte säga. Men ni är underbara. Jo. Jag kommer att låta ut... Åh fan, kan jag göra så här. Bing. En Swedac-tröja. Ni ser dem här nere. Den, eller den, eller den, eller den. Som motiv. Där är en länk här under. Här, nu får jag peka här uppe. Här under är en länk. Jag pekar inte på min penis. Jag pekar på den här rutan med information som är under klippet ni tittar på. Vilket är i samma höjd som min penis. I alla fall, där är en länk som ni kan klicka på. Och då kommer det upp ett formulär. I det formuläret så kan ni fylla i vilken tröja ni vill ha, vilket motiv ni vill ha, vilken storlek ni vill ha och namn och adress och sådant. Kommer inte att ge ut namn och adress eller någonting, utan det är bara jag som kommer att se det. Ingen annan kommer att se det. Kan rent av ta bort det efter att utlåtningen är över så det inte ligger då. Där fyller ni i sådant och sen kommer jag då till nästa söndagsvlogg. Ursäkta. Massa vitlök i maten. Fan! Oh. Jag kommer låta ut till någon gång i slutet av veckan. Det beror på lite hur det ser ut med tid och sådant. Det är så underbart väder ute så att jag vill inte sitta inne för mycket och spela och så. Men jag kommer att låta ut en till en av er. Tyvärr bara en. Jag har tyvärr inte pengar till mer. Men jag kommer att göra det fler gånger längre fram. För det är någonting jag har funderat på länge. Jag kommer i alla fall att låta ut en tröja då till nästa söndags vlogg. Och jag kommer väl att boka den direkt. Jag har dragit vinnaren så att när söndagsvloggen kommer så är väl tröjan redan på väg, gissar jag. Och det var väl egentligen allt för min korta lilla vlogg som inte blev så kort nu heller. Fan! Misslyckad igen! Fail! Ja, i alla fall. Fan vad underbart med vår nu. Jag har sprungit i t-shirt hela dagen ute. Det är härligt. Ta det lugnt. Ta ett hårdrock.